Så lägger jag stumpna i Herrens händer. Vi tackar dig för att vi kunde komma samman om ditt heliga dyrbara ord. Och be dig om att du ska nå ett och inne signalera till oss kvällt och ösning, Herre. Detta är ord som lär oss som väck. Ett ord som är livande och har kraft. Och detta är enaste ord som ger oss en vän i livet. Och det är vi är fulla av oss och i vän. Jag tackar dig för det. I Jesu namn. Amen. I kvällt färdar vi efter Josva. Senast låser vi och tog fram om ta Josva tog Jeriko och ej för våra bojnar. Vi skulle nu färdar ut i 20 kapitel. Bardagen hällde fram. Och vi läser här i hesen kapitlen om att Tartauko och Sigrau av fem kongen och Tauko den somra parsten av Kanas land. Detta var en omätlig stor och kjottsam dävor. Hesen dävoren tar ju i tar tåg och den sådana parsten av Kanas land. För omgående vi är en sån dävor i söderna. Det kommer omgående efter en sån dävor. Som heter dävoren. Jag ska läsa 20 kapitlet från 11 verset. Som tar nu flyttar för Israel. Och våra lag i Åman i Orpet Håron. La Herren detta nior ivtar av himle, stora stöjnar som dräupetar att landvägen lyckat la seka. Tar ut oja av gråthäcklingen och var flöjer i en tar i ursä som en dräupet svör. Jag syns jag är underverskänta. Ta i god den Herren som nämnde om sönast. Herren i rattlar i öronet, ta i han er på i. Ta i ånche som kan föra honom att göra kvätt han vill. Hver støynene kom fra, at jeg vet det ikke, men han tar dotter nye iver i seg her futjen der Osreds og dro på der. Men det hendte større omtår enn det jeg. Det er ufærtelige hender som vi leser i 12. kapitlet, nei, 12. verset. Ta av. Tan det jeg inn herren gav amorittar i hender Osredsmannen. Tala i Josva i Herran och säg. Så allt Israel hörde. Saul stod still. Och i Gibeon. Och tog måne. Och i Ajalon stod. Och Saul stod still. Sjålen stod still och mannen steckade i. Intill folk finns ju hävnt i ufutjande sjöna. Så ständer sig att skriva i bögen av Sanjärstav. Sjålen var ständande mitt av himle och är ångan skumt att färra nior när de höjlande är. Kvörste fyra ett lättare har vi varit där vår hesen luk. Men där vår herren gör det ett år och ånds manns. Du har en bartes för Israel. Det är omätliga, kjottsamt och ofärdligt. Ofärdligt för oss. Och människor säger, som tänker på det människan säger, säger att det blir släckt till och att det är upphänta. Men det vi hörs, det är längst sedan jag hörde om han tala in i här i Siloa om att han är Lise och en frasögn
om at det var nokre kloke vise menn som sette seg rokna og roknest ikkje. Og tar skulle rokna ut etter her vi gjørne, hvordan hun fereist og mål, og hetta vi samtøkron og vi togjene. Og hetta er jo at vi ikke om at vise menn, kloke menn som har lært seg, at tar kunne rokna bæg og andre ut, det er ivis ikkje vi. Jag tar det före för jag gör. Men tar fink och icke råkna stycke att gänga upp i smänner, säger jag. Så då stod vi som blän. Så var jag med av vår middeldörare som kände jag synte till bojderna. Han säger att han ständer bojderna i gamla testamentet att Josva bär och fick sjölen att stäcka om honom. Och ja, ta det så för rockna. Det stämde det var när om en höjland där. Och tar det också så här vi. Men ta gick så på lugal. Det är tjockt. Det är att det är så illa näck, men det manglar en god jävla lugal. Det får det också sig en grupp. Det är grupplar i det här. Så kommer det sig fram i efter, ja. Men det är ett annat steg i bojden i gamla smättet. Det stendur i kongatøyene at kongen Ezekias. Herren sier vi han at han, i alt det stendur så at han ber han be om at solordet til Akas skulle flytas. Og han sier at til ikke rinkan skal få det flytas fram etter. I alt det at det skal flytas atter etter. Och så tar center i Galland som heter jag tror är. Ute i Konka, Bögum också. Och tar flott sig efter att den är nog strik. Ta i hese till klag och männer för att rockna vid tog i ösne så fick jag då rockstitcha så jag gick upp. Nej, det var inte alls säkert om han den här frasaken är sannolikt. Det kan man ångande vita ordentligt säkert man höjer förskälet, men jeg viser om det, at hvis hun er sannhøyt, at hun har sittet og rønt å råkne ut for å få å gjenge opp i verreløyene. Og det viser jo at som kløyde knokker klar. Hvis hun har hatt nærkere sittet og innenfor råknet ut, så er jeg viser om at hun har vært nødt til å råkne i Josva og Sjølund Jakas for å få å gjenge opp. Det var en veldig idé å gjøre det så. Og så gjerne tar vi ferdig til et lente kapittel. Så sikrer Israel av de norra personene av Kanaan. Og så gjerne leser vi til Josabog om at så gav Herren dem bo om å skifte landet. Og han bedte øsene skifte til landet som var ikke tidlig til nek var etter at teka inn. Då ska du skifta allt i mittlen där nuttjo där nuttjo stammen där, nuttjo och en halva stamm. Och så låst gör du då. Och i åsina kapitlet, det första versen, och här läser vi det här att här blir tjaltet sett, tabernakle. Nu är inte nejet långt är röjsa tabernakle och täckna nior, tog där vandrar i öjmörsne. Det var livet vi tog, nu är det landet någon. Och då skulle du finna ett steg här tabernaklet kunde vara. Och då funnade ett steg, eller att det var färre till ett steg som är silo. Och här råste då tjalte, samkommit tjalte ihop. Halkade det om en. Som då görs då fyra av sina ojmörsna. Och här blev det standande. Och i halde jag till steg och i silo, de mest av tygna. Så att vi att jag blev sett upp här och inte till det är inte värre möjligare mittel och kärsfolk. Vi inte blev brukt på samma måte. Jag läser ett omtag och kommer långt ut i samma spöken. Det som så gärna hände i Josva bok till det här att
tar gevas så vi har bergats på samma måte som det har hatt gjort. Att Rubens och Gads och Halvat Manasse som har hatt hjälpt av honom och krutjat svitt av honom tar för honom nu hajmatter till sitt land, tar att det finns land som vi har nämnt för Estanfri Jordan. Landet till Sion, Amorita Konji och Konji och Basa. Och så ständer det här läser vi om i 22 kapitlet till Josua att ta för hajmatter. Och så gärna läser vi om Josua och ändrar vi att Josua talar till folket. Och jag ska täcka några vers ur 22 kapitlet. Och vi får låta Josua bok. Vi tar färre kött och gör Josua bok. Men det är så som jag kattlar i sig i bibeltumman här. Det är gloppa ditt när. Många visen här är att gloppa ditt när in till Guds år och sucha hur det ruktar och hur det är omedelande intressant är att läsa i gamla testament. Och inte bara att det är avvärst, det är sövligt. Det är att läsa om en tjau som vi är till och virkeligheter. Men också det är ett Guds inblåsta år och tog lärde oss omedelande i det andaliga. Det kommer till 22 kapitel Josua, så ska jag täcka här och läsa från sjätte verset. Här säger Josua vittor, verit du nog faster och i att halta och göra allt det här som skrivas ständer i lövbog Moses här. Vujt ju inte från att du, kvörs till högre och ett till vänster. Blanda tykkun ikkje vi hese fakkaslu ennir etter tja tykkun. Nævn gudat tåra modet ikkje teka tunguna, og heldur tilbyja tåir. Når herren god tykkara, skulle tid halda tykkun til, og ens tid av gjørs lukka til enda det. Her er det her som vi suttja, at det har blir lagt om så omettelig tungt av hjärta av gode, i jøkna Josua, at tar mått och inte blanda sig vid detta fackarsläge, tar skulle inte lätta att släppa livet. Tar det för att få att höra till att bli så många godlösningar som det var själv. Visst de sluppa vera i mittlen folk. Vers 12. Tar vända dig till honom från honom och halda dig till hese fackarslö. Tar jag tar honom ännu efter, tja tickon. Svå att det kom vitt dig och blanda det kom vitt dig och teg vid tickum. Då skulle du vita, ja, för det visst, att Herren godtickare ska inte efter till reka folk, reka hese folk bostad för tickum. Nej, det skulle vara att det kom snärra och fettla. Köjre till bärtickare och torner i ejontickare, intill tid är ojt av hese goa lande och Herren godtickare hever give tickum. Och så ska vi läsa det sista verset i ösnen. Ta i ditt bröd av sattmåla herrans gudstickare som han har gjort vid tickan och för att du ska ära godar och tillbya tör ska röja herrans tändras med tickan och tillskulle vi åt det kött vara tunt ur inom gåa landet och i han har givit tickan. Så ska vi läsa några verser 4 kapitlet. Här ska vi läsa först vers 14 och 15. Öttis tog nu herran och tän i honom av sonnen hjärsta och i troskap. Kastu fratikon godarna i fedratikara duska och hinne min onna och i Egyptalande och tän i herran. Men luxtikon icke å att tän i herran så väljer det för en dylja täna. Godon hon i fedratikara duska och hinne min onna ettla godon amoritta och i kvarja landet i byggva. Men e och husmort, vi skulle tjäna Herren. Leil Meshes, enda mannen Josua, han säger vitt där att visst det kan lukas inte att tjäna Herren, så blir han där välja. Han blir där välja kvar en avgod om där skulle tjäna. Ta en som forsvedrar att höra att du tjänar, hinner min ånda. Här som där bo, hinner min ånda,
og Abraham rumte fra dømen til Israel etter bøye gods. Ytla, sier han, ytla tæn i hesen her, godene som her i middeldikere. Men jeg og husmort, vi skulle tæne herren. Hesen Mæren Josva var en mæver som fra unkene av. Vi leser om flere sånne slugga godsmenn. Og i Israel, eller i gamla testamentet, vi leser om Daniel. Han var med oss som lyckades för unken och alltid sagt till Herren, han lyckades till han var gammal med oss. Alltså sen var Josua. Han var unken i ögmörsen som var Moses. Då hällde han sig alltid till Moses. Då ständer det i Moses bok att Moses blev en röjse kjald. Det var något lite kjald som de hade. Och här är en tabernakle, så skiljer jag det. Och han säger att ögnen kvar som sagt till Herren för att bli kjald. Och då ständer om Josua, den unga mannen, han var inte ur kjaldron. Han var alltid här och kom med oss och sökte i Herran. Och då blev han den stora med honom som han blev. Det är ungtryckande människor, särliga män, och i samkommen om unga dronger, skulle ha blivit näka för samkommen Herrans, så måtte vara trofast. För man söker trofäst, tar man det heter Amin Paulus om att vara trofäst. Han blir Timoteus tala heter till unga män som var trofast. Det blir till att vara, inte vara trofäst i samkommande. Och så råknar vi att man ska kunna tjäna Herren rätt och hållt. Nej, det är visst gott. Det är visst inte. Måste först och främst vara trofast. Vi möter till godet som du säger dig att trygg vara. Så vill han viska. Samkomman nu av dövån. Vi är inte tjusrätts folk. Vi är samkomman gods. Tej som trygg vara Herren Jesus Kristus. Tej er och ett likam, säger Paulus. Herre Kristus är hade. Och tog ögonen som måste som vi kunde tjäna gode till det här vi har samband vi hade. Och så är det att du hade som viskar ut i limenar och färre limenar och viskar. Inte till att vi skulle röjna på ett och annat. Vi har ägna och enstyrt. Det här kommer av några löj vi. Vi må halda mot Herren. Vi är trofast. Vi gör att det som han säger i året så inom. Och tog må vi söka år. Det har vi sett här i Josva bok. Om vi så bär det här var gloppa ditt när tiden. Vi tar säga att fer efter fer. Han lägger dem några hjärsta i det här. De må halta fast vid året. Vid Moselau, säger han. Han har varit att ha hatt att ta. Nu har vi inte Moselau bära. Och vi tar slett inte Moselau till. Att vi är under henne så, som så. Paulus säger att vi är inte under Moselau. Men under nöjene och under Kristelau. Men vi tar allt det här, det skriva i år, och som det har skrivit Moselau, allt det här skriva i år har vi till att läsa och finna sannolikan. Oj, så har vi kunnat fylla Herren som tryggvande människor. Det tog att det är så rävligt att den räckt färre fram och det tog som kallas för kyrkelsövan. Det var så är så omätligen en skoft för fram. Ska ju vara ränka lärer och människa värsk. Omätligen en skoft för fram i kyrkesövning och för fram. Och det blev vi att spöka. Men det tog jag att det var inte gängde efter hesnär. Det var alltid fejler i samkommet gods. Ingen samkommet kan sittas fram och säga till att vi är fullkommen och vi är bäst. Men det var alltid skoft, öjla nekskoft. Det var för att bostad från hela åren och för att prata med människor och lära om det. Så som vi kom i att trä. Som vi inte finner till apostlen. Det är ett ögon och kvör som dår att läsa. Han bjöds bara läsa Nya testamentet nära för i Jocknum. Så säger han till honom, kvärt egentligen, om han huxar om det som han läser.
så ser han virkelig hvert var det som apostlene lærte til frelse, og hvordan man skulle oppføre seg i samkommet Guds. Paulus og Peter og hinner som han skriver. Hvor så nekt tryggvande mennesker ble vi å holde fast ved å skøve. Det er mer en gata som jeg ikke forstemte, og, men det er bare så løs. Jeg ønsker ikke å stande skjøte etter noen, eller skjøte noen nyer, for det som han er. Jeg vil kan si at det er gøyere av mennesker, og ikke minst de som er tryggvande, men som har ære møgninger om tingene. Men jeg skiljer det ikke. Vi er ikke vel forundret om meg som får fram i åkere land i øsen, til at det kommer til dette her som er kristendom. For det er tross alt så anfalt. Vi skal lese noen få vers av treet. Her er Josva. Jeg skal teka vers 19 skal jeg lese. Josva 4:19. Josva sier vi faktisk til fær ikke kunne tjene herren, til han høyla og god, olvarsam og god er han. Han fær ikke tåla lovbrot og syndertikker. Men folk ikke svære i Josva, leser av det 21. vers. Men folk ikke svære i Josva, nøy herren og skulle vi tjene. Ta sier Josva i folk ikke, så det tid ta vittne med å tykke selv om at tid av valgt herren, og skulle tjene honom. Ta svære av ja. Det vi vittne om. Han sier, så kaste fra tikkene hina fremmande godar ut i dæva mittlentikkara, og bodje hjärsta tikkara til herran god og kjøs. Sådär her är Josva, han vojt långt nu att ha duska av godar. Långt nu är det begynt att duska av godar. Och han avvärar då. Så gärna enda Josva bög vid här att Josva dör. Och så kommer vi till domarna bövsta. Och vi suttar bojna vägen från begynningen av domarna bövsta. Att akkurat här som Herren är avrat dig om att de inte skulle göra att de gör det. Och de gör det inte det som Herren är bidra görst. De vill du inte. De orskar inte, klarar det inte. Och kräver var grunden för att de inte klarar det. Ja, vi känner från sövn i aj. Att du skulle ta ett ej. Att ta mig jäkst ytla att ta i synden valda i mittlöra. Så jäkst han ytla. Den här böken begynner så lös. Första kapitel och första vers. Ta i Josva värdejor spår du oss med herran. Hvor av oss ska första färra med att kunna 19 och i bärdiga med att ta imon. Herren svära i Jota ska färra. Jeg gjør landet i hånd, han sier. Og så gjerne skulle vi skulle fære til 16. vers i kapitlet nå. Og lese noen verser. Etter kommer her 16. vers i første kapitlet. Etter kommer her Genitsens versvei Moses her. Før vi jordamånen ur Palmastanen til jorda øyemørsk som ligger sånne fri ærat, tar kom og bosett oss med den fattige her. Jorda førsugene er sted vi brevorsen og Suimion, og tar vunn og sier av kananitten som bo i Sefad, og lette banna bojen til øydrene og harma. Jorda taugasa og landet tilhørte Askalon, og landet tilhørte og Ekron, og landet tilhørte. Herre var i Jota som han lade i fjallaland under sig. Men tar som bo av slattländen och var han inte med över fyra räcka borster. Så tar han då jadnvagnar.
Og man kan spyrja seg selv om, hvor var utsjøvesmenn bæra til dødsk styrkjør? De klarer av nekker, men de klarer av ikke alt. Og her slår på nekker av livet, som herren har sagt, ikke måtte slippe livet, at du synder som nekker. Han har ikke bo om at de skulle dødsk. Men de klarer av simpelthen ikke å sikre dødsk. Og så kan man spyrja, hvordan støver han mer? Hvor tappte du dør? Vær ikke samme herren mitt av en, han som stekket i solen og månen for årene til øynene mann. Så leser vi, hvis jeg tar noen vers her, og sier hvordan jeg ikke klarer å få gjørst til at med herren er bidrar gjørst. Vers, så det fører til vers 21. Men Jebusittar som i Jerusalem boen, fink og Benjaminittar, ikke til Rigebostor, og Jebusittar var byggvand i Jerusalem, samme vi Benjaminitt. Så fører vi til 22. vers. Men tar som bo i Betsen, og små bojen i tilhørdo, Tanakh og små bojen i tilhørdo. Og så framvegis her, tar fikk Manasse ikke rike borster. Kananittar fikk le av å byggvande og hæsen bojen. Nudjusund av vers sier, heldre ikke reak er fra en borster kananittar som bo i Geser. Kananittar var byggvande mitt i mitten torra her i Geser. Sebulon reak ikke borster som bo i Kitron og Nahal. Kananittar var det byggvande mitt i mittelntorra, men nåttest att göra trälare på. Aser räck icke borster tar som bor i Akkom. Och i helder tar som bor i Sidon. Alav, Aksep, Helpa, Afik och Rehob. Aser rittar bosättes mitt i mittelntorra kananittar som bor i landen. Tar rågodar icke borster. Naftali räck icke borster tar som bor i Betsems och Bet Anat, men bosättes mitt i mittelntorra kananittar som bor i landen. Men folk i Betsems og Betanna nåttes at trela kjøt dem. Det er sånn ser som der bjøver seg ikke på at det er rekket i bort. Ammonittar tråk av den nittaren igjen i fjøtlene og løter ikke slipper om han har slett. Ammonitton etnæs av det byggvandet i Herheres, Eilon og Sabim. Men sånn var hos Josefs og Ivelotan og nåttet at trela kjøt seg. Da vi så kommer til annan kapittel, vi ska läsa 5 verser. Angel Herrans kom ur Gilgal till boken. Han säger, jag lötte tycken ut av Egyptalandet och lät tycken kom in i landet som är vid öje i lov av fedrun tyckare. Och jag säger, allt vi och alla över ska bli bröta sottmala mot tycken. Men till må inte göra sottmala vi tar som här i landet och byggt. Allt där tar det skulle bli bröta nior. Men till har vi inte lust efter åren mot någon. Hvad er det at hit har vært gjort? Jeg sier øyne, jeg skal ikke reka det bort til fyrtikken, tar skulle være brottar i sugentikkere, og godar tørre skulle være til konstnære. Så jeg ønsker herren sier hette vi alle usrelsmennesker følt jo jeg gråta. Toi var hette steg kattla boken, og de offra vi her til herren. Da stendes vi her, er følt jo duska i herren, så langt som Josua levde, og så langt som har äldst och livet. Men så ständigt är Josua dör, 120 år gammal. Och vi läser, och i 20 verset, heter, Ösen är allt det attarlige saunas till fädrarsvinnar, och efter det kommer ett annat attarlige som kvart känd i Herran, att la värst ju i han hej, görst för Israel. Ta gör det Israels män, det har ju inte varit i egen herrans och duska upp på alla. Det är ett otroligt vers. Vad var det som gör det här? Är folk inte kände till år herrans. Det är så väldigt och ting som hände i Mälsbörden. Och ojstnä i Jossas och Löv. Nu kommer ett attarlig upp och tar sig inte till när. Jag må vara illa lusta efter. Och kanske ösning illa sagt fra.
Hetta her hetta er ein ómetaliga stór spurningur til okkum sum kallar okkum tryggvandi dag ferjum. Til samkomu Guds at tryggvandi. Hvordan kjenner folket, det unge folket? Kjenner det noe til de store ting? Særlig at de store og medfører store ting som får frem i fargen, søgnet og alt. Og en veldig vakning ved evangelien. Her, 5,4 ånder var stående og røst opp. Og evangeliet ble tåsagt pura grått ut fra Nye Testamentet. Og det hendte større ting. Hvordan jeg kjenner de unge og virkelig til hva som var frem, hva det var som hendte. Og det er sikkert at mange og mange tar inn som nå kommer inn, at de unge ikke kommer inn i samkommene. Og vi er oppbygd av årsens grunn og lært. Men halda sig utanför och halda bara torra egna möter. Möjre och möjre tätäcker täcks fram. Möjre och värre verur vid de andal i stövande. Och vid kunskapen om god. Jag halde det att det och i finnas i ordan att det är ung och halda ungdomsmöter. Det ska ungen ivas dom. Så jag vet att här kommer nekvar ungdomar in som inte ser sig kanske över frälster. Och bekänna namn Kristus här. Och ta kommer in att höra den här omfattade budskapen. Men ta ensam allt är inte nog till att få gott samkom och att stanta så som en öra stanta. Ta helt säkert. Ta man komast ungdomar man kommer samman vid de äldre och så som apostlarna lära och nytt som heter och så som Jesus att lära skulle vara. Så han är lika, han är över samkommens, ligansens som är samkomma han sa. Och han var vera, på han var att han att komma samman av det uppbyggt och vara lärd. Annars är det som här, öjla kött, att han nästa attar dig. Det känner han inte till kvärt, och vi skulle stämt det något sånt som ett. Ganska visst känner det här, att Jesus står ju för mig och jag har tidigt med honom som är frälsare. Och det är det största av ötlån. Och det är gott. Men det är inte något liv av. Och som allt i den livet. Vi må få bättre och fasta. Eller inte bättre. Det kan inte vara bättre. Jag hör om Jesus. Men du måste få fasta för dig. Du måste avminnas. Du måste avväras. Aktuell ämner och göra tiden upp. Och ta över tala med att du faskar lär och allt det här, hur är det så löst? Hur är det inte nog bara att veta att vi är frälst? Hur vill det ha en rävlig fortsända? Akkurat som här, här bärde oss där vi är en lugn krutsch. Och det ringer vi också att skilja allt att få fram här, men det kommer allt på grund av synd. Det här måste vara fast. Att alldeles fortsända skulle bli drypen här. Det säger Bibeln direkta att han kom ut av synd, det var dömor som kommer över godlös. Och det kommer över alla höjmen och en dag. Det säger alla profeterna och Jesus själv och lärde för en annan. Då måste vi tacka stöv och trycka på Kristus, eller först var förtappt. Men också det heter att han som hela tiden mötte Jesus, han måste tacka bara det han upp. Han må ikke lige sove av i søgene av, og bære affæra til det som stortlet er. Jeg ganger rundt og har det stortlet. Nei, det er ikke nok. Det er det som noen damer, det som er spennende. Det er ikke nok at det kommer til det andalige. Jeg kan enda utkvalt vi, her så er det avmenningene, ut fra vi som ständigt dömar på oss i Israel. Till en så syndarlig sova tar vi nu färre långkor nästa kväll dömar på oss. Det som hände i Israel. Till så omätaliga syndarligt. Och till öra vi är en avvärnga likt till oss som nu
är det samkomma Guds och tryggvande att vi gör vår konfär om det som skriften säger och vi gånger det smäl och lojerna. Jesus säger att vävren var bröjor och han var smäler. Han var bröjor vävren gång till undergång och den smäl vävren till er fylldes av Jesus och han är inte lättor. Herre, vi tackar dig för det som du lärde oss när du tog in år i kvöld. Vi ber om att du ska signa dig till oss. Tacka att vi tackar dig att lättetäkta som sänder här och lät oss lära av dig. Inte tacka dig ett lopp, Herre. Så som sagt vi är då. Du heter er virkliga år för att här. Så avmänningarna skjuter vi till djöken alla biblerna. Att du avmänner om synd och ta avlutna och ta icke vill lust efter det här. Att ta gånger till vår död. Du ber dig om att året ska få lov av virka och görs den åkare. Tack allt det avröjna borser och görs den som vill åtstryas vid kvända öjna som det här. Ongen är bättre än någon annan. Vi strujas öll vid enda troblöggan som är för äkna eko. Jag släpper ongen undan. Ojnas måte vi kunna gänga rättare loj till att fylla tärare. Säkna kunna önstakan som vi har hört och som vi ser. Blöjna kvar att tog som kommer att sutja hitta efter att det är ganska. I Jesu navn. Amen. Så skal vi synge nummer 201. 201 i sangbokkos først. Hinn store lakne nær nu hinn miskunnsam Jesus.